Då drar det upp sig. Det börjar bli dags för lite utomhusreklam. Jag lämnar över ordet till Bombastic för dagen. Varsågod. Ja, men tack så mycket. Hörs det, va? Ja, det är bra. Är alla med nu då? Jag är inte fullt fortfarande. Jag trodde hemma skulle gå hem, men det har vi inte gjort. Gud vad skojigt, vi har kommit till den absolut lättsammaste punkten på hela jävla dagen här. För det jag jobbar med är busenkelt. Det är inte svårt alls. Så att, vi kommer med en kort och bra presentation, hoppas jag. Och dessutom så kommer ni få sträcka på benet ungefär 7 minuter igen för då är jag färdig. Men jag tänkte att det här ska innehålla lite sanningar, lite halvlögner och en lögn. Det ska också innehålla ett socialt experiment. Och sen ska vi avsluta med en tävling, tänkte jag. Det kan vara vettigt, va? Ja, faktiskt. Och det sociala experimentet ska vi börja med. Och jag hoppas alla kan ställa upp på det här nu, för att det är för min egotripp, typ. Och för att vi håller på att filma här nu, och jag håller på att göra, ni som har filmat, vi håller på att klippa ihop en liten film vi ska använda sen. Så jag vet hur jobbigt det här är låter nu, men jag kommer sätta på en låt. Och även Sandy och alla, är ni kvar, eller? Ja, skitfar, du är väldigt bra att göra. Alla vill jag ska vara med på det nu. Kan vi prova det? Ja, för jag tänkte att jag skulle börja med, hur höjer man ljudet här? På den. Vi ser hur det blir. Det här blir nog högt. Kan alla ställa sig upp? Kom igen, ställa upp. Ja. Tänk vad ni ser, ja, det är med. Jag kommer att, du får ställa den för att innefatta handklappning. Så det är med kaffekoppen, det är allting. Ja, det är handklappning som gäller. Kul, Lars, jag hoppas på dig, men det är hög. Men vi kör nu, när musiken kommer igång kommer jag komma in här nu. Vi kommer ha det på kamerorna och alla klappar takten till musiken. Kan vi prova det? Ja, vi kan sätta igång musiken först. Men vi gör det, så ser vi hur det går. Och då gör vi så här. Mr. Bombastic. We want some bombastic romantic fantastic love. Ja! Mr. Bombastic, yeah, no. Mr. Bombastic, but my name is Mr. Romantic, I'm fantastic, but my name is Mr. Romantic. Oh, please sit down there, okej, jag sa att vi skulle ha en lögn. Jag håller inte alls på att göra en film överhuvudtaget, men jag tänkte bara boosta mig själv lite när vi började här. Så, då har vi gjort lögnen. Det kanske blir en film idag, för ni var jätteduktiga. Tack så mycket. All right. Vi ska prata utomhusreklam och utomhuskommunikation och bygga varumärke genom att trycka in i folks huvud. För det är vi ganska duktiga på. Det står att vi har funnits i 97, det har vi inte riktigt. Eller vi har funnits i 97 men inte detta varumärke, så kan vi säga. Så det är bara en halv lögn. Alla mina duktiga kollegor från de olika nischerna har ju pratat lite grann här innan. Och det slängs med förbannad massa siffror. Och statistiker, och jag kommer egentligen bara nämna en siffra som är relevant, som dödar alla de andra siffrorna. Och det är den ni ska titta på nu. 1,8 miljoner. Det är så många möjliga visningar vi har varje dag. Boom! Kan ni ta den andra siffran? Nej, skojar bara. 1,8 miljoner OTS, opportunities to see, har vi varje dag i Skåne, bara. Okej, en siffra till då. Vi har nästan 500 centrala reklamytor i nordvästra och nordöstra Skåne. Ja, vi har Ystad som är bara lite plutt, men i nordvästra och nordöstra Skåne. Och vi jobbar med tre varumärken, tre egna produktben, tre egna varumärken. Ni kommer förstå fyndigheten i det här sen, men hallå? Ja. All right. Produkt nummer ett som vi jobbar med, ni som är från Helsingborg och någonstans kanske har sett den en gång, kallas för CityCan. Ja, det är en jävla papperskorg, faktiskt. Är någon som har sett den innan? Är någon som skulle, okej, nu är Skånetrafiken, de har varit med 100 år, men det finns det någon som skulle kunna nämna någon annan kund ni har sett på en CityCan någon gång? Edwin, vem har du sett? Jag är klar. Ja, bra, schysst. Så jävla dåligt, du har sett, ja, bra. Var det någon annan som sa något? Hallå. Hallå. HD. HF. HF, kul, bra. Jättekul exempel, vissa av HD till exempel är ju en kund som varit med i över 10 år på CityCan. År ut, år in. Repeterat. CityCan
Det må vara vissa säger soptunnan, det är riktigt oförskämt. Särskilt en papperskorg, för det är en papperskorg. En papperskorg är lite renare än en soptunna. Så det här är en soptunna. Papperskorg, förlåt! Papperskorg, förlåt! Papperskorg, det är en papperskorg. All right, så. Lite nervös. Och det är ju så, tro det eller ej, men låter lite klyschigt nu, men tack vare att det är en papperskorg så finns det en samhällsnytta i produkten. Samhällsnyttan i produkten gör ju att ju mer folk det finns i rörelse, ju mer papperskorgar på CityCan behövs. Detta betyder att alla våra CityCan står bara på centrala placeringar. Det är bara gågator, det är bara på torgen, det är bara på tågstationer där det är mycket folk i rörelse. Dessutom så har vi en aktivitet i produkten. De flesta vi vuxna i alla fall antar jag inte bara hotar skiten på marken, utan vi kan tänka oss att gå en meter till en papperskorg. Det gör att vi får aktivitet. Man kan inte berätta sådär himla mycket. Det får ni göra hos mina kollegor. Där får ni berätta mer. Ni får berätta på era hemsidor, ni får berätta i radio, ni får berätta i tv. Det där kan inte jag göra. Men jag kan driva trafik till att intressera folk för att veta mer och ta reda på mer. Men det vi gör i huvudsaken handlar om många ytor som många människor kan passera många gånger och sätta, och det är det jag menar, börja in att trycka in varumärket i huvudet på folk. CityCan idag har vi ungefär 400 ytor i Skåne. Nu kommer jag rabbla lite, bara för att det ska gå undan. Vi har Landskrona, Ystad, förlåt, Ystad, har vi faktiskt. Ystad, Landskrona, Helsingborg, Höganäs, Ängelholm, Falkenberg, om ni ska dit av någon anledning. Vi har Kristianstad, vi har Hässleholm, vi har Åhus, vi har öppnat Trelleborg om 3 veckor här, jättespännande. Så vi har snart 10 orter i Skåne. Och då säger jag, när vi kommer till, om det finns någon från mediebyråerna här inne, så säger mediebyråerna, fan vad kul, jävla rolig produkt, vad har ni i Malmö? Nej, vi har inte Malmö. Men har du inte Malmö, har du inte Skåne? Okej, hej då. Vi tänker alltså 1,8 miljoner visningar i nordöstra och nordvästra Skåne ändå. Så om vi tänker så här att vi inte vill lägga hela krutet i Malmö, men vi får 10 gånger så mycket för pengarna, så sitter kanske skit på alternativ. Jag tror inte jag kommer hålla 7 minuter, men... Ja, vi ska inte gå in på sig. Vi hoppar det. Vi går in på nästa produkt istället. Nu ska vi prata lite gerillamarknadsföring utomhus, för det kan man göra. Återigen en produkt som jag är ensam om att ha i Sverige och Norge, som jag köpte den i alla fall. Detta är en lastbil, den största man får köra med ett vanligt körkort. Det innebär att jag behöver inte själv komma och köra den eller någon av mina kollegor. Jag kan även hyra ut den till er och låta er bestämma vad ni ska göra er grej. Jag har kunnat visa 10 bilder till, men alla ser de här ränderna. Det är lite 90-tal. Det innebär att det är sådana här trekantsprismor som roterar. Alltså ett steg i taget. Ni är med? Ja, bra. Det innebär att på varje sida av den här lastbilen så har vi 3 uppsättningar med potentiell reklam. Den är levande, vare sig den står still eller om vi kör runt den rumrum så kommer de här rotera. Belysning får ni, tog min kvällsbild för ni ska se. Belysning får ni så den syns oavsett var ni är. Då kan det vara antingen som Coop gjorde i Sölvesborg. Coop satte, skulle öppna en ny butik där något år sedan. Tog över hela bilen, hade alla budskap på alla sidorna. Det är ju massa sidor, det är totalt 90 kvadratmeter. Sen folierar vi bilen lite också för att växa piffigt. Så körde vi upp den torsdag, fredag, lördag, söndag klockan 7 på Maxis parkering, den närmsta vi hittade utanför ingången. Och sen drog vi ut markisen, och så, för det kan regna också, har vi en markis man drar ut och där stod de och körde giveaways. Det kanske inte stiligt, men det är ganska effektivt. Mässor. Många gånger har vi gjort ut den, istället för att man bygger upp en mässmonter så lastar du in alla giveaways i bagaget, kör upp till mässan, kör in och ställer den. Och den som är monter, den roterar, den lever och folk kan vara där ni har grejer med. Eller som vi gjorde, brukar göra med festivalerna, jag sa, vi kör fram och tillbaka här på Järnvägsgatan nu under hela festivalen. Här är ett par hundratusen människor. 15 km i timmen, en kaffekopp i handen och så har vi en kisa som kör fram och tillbaka här 12 timmar om dagen. Det finns många sätt, jag brukar säga att jag kommer inte komma ut och presentera den här produkten och säga vad ni ska göra. Men kom till mig med en idé. Så är det mycket lättare. Det är verkligen hur långt det är snöret. Jag har inte en jävla aning. Berätta hur långt snöret är så ska jag berätta hur vi ska lägga ut det. Kul! Gerilla! Ja, det är roligt. Ja. Jag ser att ni håller ganska bra. Då har vi pratat 2 produkter som vi är exklusiva med att jobba med. Jag brukar säga så här att
det tycker jag är kul. Vi är faktiskt, tro det eller ej, störst i Sverige på utomhusreklam i norra Skåne. Vi är den enda utomhuskanalen som jobbar regionalt och lokalt. Och det är faktiskt ingen hittepå-grej. Så är det. Vi har gjort många år med CityCam. Vi har gjort den här reklambilen. Vi behöver också bygga på. Problemet är att det finns ett par giganter inom, det finns IKEA och Walmart liksom inom husenhetsreklam som står i hela världen. Och då kan man ju prova att göra samma sak som de gör. Det är dumt, för att ja, det går inte. Men så vi har utvecklat en egen produkt. Jag skulle egentligen hålla för lite, men vi gör så här. När ni kom in idag, så snälla så här, alla som såg skylten som står vid ingången, räck upp handen. Ja, det är ganska många ändå. Det är som inte såg den, jag vet inte. Kolla inte i mobilen så mycket. Så här. Om man skulle säga så här, om jag tar bort det som är här. Är någon som har sett en sån produkt innan? Ja, men jag tog bort det där. Ja, men okej, det är helt rätt. Jag har inte kommit så långt än. De här skyltarna som står längs trafikleder inne i stan, i stadsmiljön, överallt. De har ni antagligen sett innan med växlande budskap på, kanske. Det är det jag menar. Skulle vi gjort det, då hade vi inte haft någon affärsidé. Så det vi gjorde då var istället att jag satte samma produkt. Jag satte den på en fot. Jag gjorde den till en plug-and-play-produkt så att jag kan sätta den vad fan jag vill. Och den kommer ändå att visa rörliga budskap och jag kan sätta den i olika höjder. Men hela finessen är då att det inte är jag som kommer ut till er och berättar vad era kunder är. Det gör jag ju med CityCam. Jag vet att här är din kund, här ska du synas. Men inte här. För här kommer ni att berätta för mig vad era kunder är. Var är er målgrupp? Var behöver ni boosta? Är ni i Rydebäck? Fasen vad det händer grejer i Rydebäck. Vi måste lyfta den area mot någonting. Så här bara nu för att jag har mäklare som ska precis gå ut där. Bra, vi vill lyfta Rydebäck. Jättebra, då sätter vi dit skylten där. Teoretiskt sett kan jag sätta ut den här skylten var jag vill. Teoretiskt. Det är inte alltid genomförbart, men teoretiskt sett. Det innebär att jag bestämmer inte er marknad, ni bestämmer marknaden. Jag är också helt plötsligt att ni som sitter här som kanske har tänkt någon gång tanke vi ska gå utomhus, fan vad dyrt och krångligt det verkar. Det är inte det, för att jag behöver inte ens gå in och konkurrera med giganterna. För det räcker att vi jobbar, alla de andra som aldrig har tänkt utomhusreklam, ja nu ligger inte han på vision, men visserligen bilhandlaren längs med landsvägen utanför Rå, hör tänkte jag säga. Helt plötsligt kan han jobba med utomhusreklam precis när han behöver. Antingen bestämmer ni, eller så åker vi till viken och så bestämmer jag, sätter jag ut och jag kan också bestämma lite. Hitta de locations som är, nu kommer nästa twist jag har, konkurrensfri. Vi jobbar nästan uteslutande i konkurrensfria miljöer. Det vill säga att 95% av alla produkter står utplacerade i CityCam, skyltar, vad ni än vill, konkurrensfria placeringar. I Helsingborg får du inte ens ha gatupratare ute. Min CityCam funkar skitbra i Helsingborg. Jag tycker chans när det här i Chaparral, men det är en annan sak. När du åker längs med trafikled så kanske vi har satt ut en skylt. Vi vet att här passerar 10, 12, 13, 17 000 fordon varje dag. När man åker där, man på väg till jobbet från Rydebäck till Helsingborg och lyssnar på radio, kanske man gör, även det man gör kanske, så dyker den upp från absolut ingenstans. Det får en pop-up-effekt och det får ett värde. Istället för om jag åker hälsovägen eller någon annan väg ner så där är 1000 grejer som påverkar våra sinnen och våra grejer. Man kan ju prata rätt mycket om någonting som är så jävla enkelt ändå. Vi gör mycket med event, Helsingborgsfestivaler, vi gör Båstadveckorna, vi gör Malmöfestivalen, vi gör... För då kan det också vara så att, om ni skulle säga till mig idag, vi vill sätta en skylt på Stortorget. Ja, kan man ja. Men där det finns en lucka, och det är när det är till exempel festivaler som händer, för då, oftast, då är det här i Chaparral i hela staden. Och då gör vi oftast avtal med en mängd olika festivaler, där man kombinerar att de får en samhällsnytta i produkten, och informera, vad händer här under festivalen, att spela Timbuktu uppe på hörnet och var är Nalles hus, hörna liksom. Och kombination med det får vi också sälja kommersiella budskap för att finansiera det här kommunerna. Det innebär också att mitt på Stortorget måste det stå en skylt, för det är där alla står och väntar vad fan ska ta vägen. Och helt plötsligt får du hundratusentals människor i omlopp under få dagar och du får den bästa location i stan. Men här handlar det som sagt väldigt mycket om att göra en kampanj på kundens villkor, klyschigt eller ej, men det är så det fungerar. Och det är fan billigt. Det är billigt! Det är helt sjukt, ni ska fråga med alla mina kollegor här. Jag kommer vara den billigaste kanalen. Utomhusreklam, om jag hade tagit betalt som mina kollegor, förlåt. För 1,8 miljoner
potentiella kontakter varje dag, eller kontakter varje dag, så hade det varit dyrt, men det funkar inte så. Utomhusreklam har en otroligt låg kontaktkostnad. Jag kommer givetvis inte stå och säga det nu, men hur det funkar. 2 minuter tänker jag köra till. Jag har också mycket mer att berätta om det här. Och vill ni veta mer så står skylten fortfarande i en halvtimme till utanför. Men vad det handlar, det här skulle vara en karta över, det fanns ingen karta över Helsingborg, men ni förstår grejen. CityCAD, många ytor på många centrala platser. Bilen, berätta om ni ska ha den. CityScreen, berätta om ni ska ha den så sätter vi dit den. Är det en dag, är det en månad, ett år? Det är ni som bestämmer. Det är ni som bestämmer. Dela den med andra. 6 budskap på varje skylt. Alltså, resten faktiskt tar vi när vi ses. Men det är de 3 varumärkena vi jobbar med. Frågor på det? Är det någon som hann höra? Alltså, ja, jag vet att du kommer säga, älskling, när vi kommer hem att jävlar vad du pratade, jag vet det, men om ni har missat något får ni gärna höra av er. Jag lovade en tävling, och den tävlingen ska vi ha. Det är inte säkert att vi lyckas genomföra det, men ni har fått vars en påse här idag, eller hur? Jag har nu den absolut tråkigaste giveawayen utav alla, för jag har bara stoppat in informationspapper. Men om alla tar upp sina mappar så kommer det vara så att om ni öppnar och tittar på sida 2 så ligger där ett erbjudande för dagen. Ett erbjudande på CityCar. Ett koncept vi har där den rullar under en månads tid in i stan i Helsingborg. Det är bara för att man ska få en liten uppfattning att det här är inte så jävla gjort. Det är lite så mässtest vi har idag och det gäller året ut. Jag tänkte att vi skulle lotta ut. Och detta gäller inte er som ställer ut nu, så att ni är ledsen för det. Men vi tänkte att vi skulle lotta ut det paketet till en lycklig vinnare. Vill ni inte ha det? Okej. Men vill ni ha det så tror jag ändå det kan bli bra, va? Har alla hittat pappret? Är det någon som inte har hittat pappret? Kom igen, det är ju bara en. Ja, bra, bra Henrik, bra, bra, bra. Det är visst ingen jävligt bra som det, men vi ska bjuda en person här inne på hela det paketet under en månads tid. Och då är det så att det går när jag stod och sorterade upp alla de här mapparna och väck och grejer till och förberedde för idag, så inser jag att det var tryckfel på en mapp. Och en av er här inne har tryckfelet. Jag vet inte vem, men jag vet att det inte är den i alla fall, så jag lämnar in på det sen. De flestes mappar ser ut så här, eller? Är det någon som inte ser ut så här utan som är extra orange här ute i kanten? Titta på era mappar, jag vet inte det där ute. Och om det nu är så att ni sitter där på stolen bredvid och någon inte har tagit med sig det, så titta i deras mapp. Här är där bak i skjorta. Ja, we have a winner! Vi låter lite glad nu. Jag var glad ändå. Jag har inte sett hon som sa vann badsalt i Café Norrköping. Jag har sett hon blev inte glad. Hon har kommit hela vägen till Norrköping och vann badsalt. Men vi kan, ja, nej, då hittar vi någon vän till dig som behöver det istället, va? Vi vill ha så. All right. Jag är färdig. Tack så mycket för att ni lyssnade. Jag förstår att min nervositet löser igen på vissa ställen, men ni är jättevälkomna att höra med frågan. Tack så mycket!